Sent igår kväll så nåddes vi av nyheten att Surgical Science avsiktsförklaring sagts upp med det amerikanska robotkirurgibolaget Intuitive Surgical. Och då kommer det därmed inte träda i kraft. Och bolagets vd Tom Englund, han hjälper oss att förklara vad som har hänt och vad det här innebär för bolaget framåt. God morgon Tom, och tack för att du kunde vara med oss idag. God morgon. Vad är det som låg bakom att avsiktsförklaringen från januari tidigare i år inte materialiseras nu i ett formellt avtal med Intuitive Surgical? Intuitive Surgical är ju en av världens absolut största robottillverkare och de lanserade för ungefär ett drygt år sedan sin nya robotplattform DV5 och där vi i avsiktsförklaringen då från januari kommunicerade att simuleringsmjukvara från Surgical Science kommer finnas med på 100% av de skeppade DV5-robotarna. Till skillnad från en tidigare lägre penetrationsnivå på de tidigare robotplattformarna. Och den här nyheten då som släpptes igår är att vi Intuitive har valt att förändra paketeringen på sin mjukvara och endast erbjuda innehållet från Surgical Science till ett urval av DV5-kunderna där det tidigare var 100%. Så en smalare kategori kunder helt enkelt som kommer nås av era produkter? Eller av er mjukvara. Precis. Ja. Precis. Det sker en väldig omstöpning i robotkirurgimarknaden just nu med en förflyttning från hårdvara till data och digitala paketeringar. Och det gör att Intuitive också stöper om i sättet som de erbjuder mjukvaran och datan på. Och det får då som följd att man vill erbjuda den procedurella simuleringen som Surgical Science erbjuder till ett urval av sina kunder. Men paradoxalt nog så innebär det här också att vi jobbar ännu tätare med Intuitive på den framtida utvecklingsplanen för procedurell simulering. Och vi ser att procedurell simulering och simulering i allmänhet har en ännu viktigare roll att spela i det digitala erbjudandet för robotkirurgiplattformen. Så även om det är negativt för oss i det korta perspektivet så är det simuleringen en integrerad del av det digitala erbjudandet i det längre perspektivet. Och är det här att förändringen kom som en blixt från klar himmel eller har det funnits signaler som har pekat mot att det här inte skulle fullföljas? Nej, det kom som en blixt från klar himmel det här beskedet igår. Sen så har vi en dialog med vår viktigaste kund kontinuerligt om hur vi ska bygga framtidens simuleringsmjukvara och teamen jobbar väldigt tätt tillsammans. Och det är klart att det är en besvikelse givet att vi har kommit ut med tillkännagivandet om 100% tillgänglighet i DV5-plattformen som är deras bästa plattform tidigare då. Men samtidigt så återigen så känner vi tillförsikt i att vi tror att simuleringen från Surgical Science kommer att vara en integrerad del av det digitala erbjudandet både för Intuitive men också för andra robotkirurgikunder. Och ni nämner ju samtidigt en intäktsminskning på 60-90 miljoner för 2026, vilket ändå inte känns som en jättesumma i sammanhanget. Samtidigt så kollapsar ju aktien runt 70% i morse. Hur stor del av detta hänför ni direkt till den begränsade distributionen av simuleringsinnehåll i deras DaVinci 5-system? Men det är klart att den negativa marknadsreaktionen beror ju förstås på den här nyheten och den begränsade simuleringen då i deras robotkirurgisystem som du säger. Men samtidigt så är ju de tidigare avtalen fortfarande i kraft och de har ju varit väldigt lyckosamma för Surgical Science och vi har ju växt våra licensintäkter både från Intuitive och från andra bolag under många år tillbaka och vad vi gör nu är att vi går tillbaka egentligen till de gamla avtalen så att det ser vi som väldigt positivt men det är klart att det hade varit än mer positivt om vi hade haft en 100% attach rate så det är mot den bakgrunden som man ska se den här intäktsbortfallet då. Och sen så tror vi återigen att det finns en stor betalningsvilja för simulering och från Surgical Science i de här robotkirurgiplattformarna men det kommer att paketeras på ett lite annorlunda sätt än vad det har gjort historiskt. Men det är ju precis det här med intäktsbortfallet och kan det här ske med fler kunder? Är det här bara en i mängden som det kan gå på det här sättet? Man blir ju osäker, tänker jag, liksom, som investerare i ett sånt fall. Vad kan man säga då? Absolut, och där är ju det korta svaret att vi ser inga andra negativa konsekvenser i det korta eller längre perspektivet från andra kunder på grund av den här nyheten och vi lär oss ju förstås hela tiden om hur man ska paketera simulering tillsammans med den övriga mjukvaran för robotkirurgikunder och det gör oss till en bättre leverantör. Och sen så återigen så känner vi oss väldigt trygga med att just det content som vi
levererar till robotkirurgitillverkarna har en väldigt positiv påverkan på hur snabbt kirurger kan lära sig de här plattformarna, hur snabbt de blir effektiva och produktiva som robotkirurger. Och därför så känner vi oss trygga med att det kommer vara, som jag sa, en integrerad del av det digitala erbjudandet. Och som sagt, ni nämnde ju att detta påverkar ett mål negativt och att det kortsiktigt då slår även negativt mot lönsamheten. Samtidigt, hur påverkar detta er långsiktiga lönsamhet och ert mål att öka återkommande intäkter? Du har berört lite, men jag tänker, vill du utveckla det? Ja, vi har ju en stark tillväxtambition som bolag och vi kommer att prata mer om våra finansiella mål och våra tillväxtplan här på den uppkommande kapitalmarknadsdagen den 8 december. Och det är klart att det här är ett hack i kurvan i det korta perspektivet, men det påverkar inte den positiva tro vi har på robotkirurgimarknaden och den tillväxt vi kan se där. Och även i den övriga verksamheten som vi har för Surgical Science som utgör 75% av företaget. Så att i det korta perspektivet är det lite negativt, men i det långa perspektivet förändrar inte våra tillväxtambitioner överhuvudtaget. Och hur ska man som investerare då tolka ert budskap om att simuleringens strategiska betydelse ändå ökar då på lång sikt? Ja, det ska man ju tolka som att vi tror att Surgical Science kommer att fortsätta kunna växa och bidra med simuleringslösningar både inom robotkirurgi och andra segment. Och att det långsiktigt kommer att vara ett väldigt spännande bolag att följa. Sen så ska vi förstås också hantera kortsiktiga förväntningar på bolaget. Så att det handlar om att vi ska leverera både i det kortsiktiga perspektivet och i det långsiktiga perspektivet. Och det jobbar vi på varje. Ja, och i det kortsiktiga perspektivet då behöver ni hantera kostnadssidan på något speciellt sätt. Tvingas ni ställa om? Hur ser du på det? Det är för tidigt att säga exakt vilka finansiella konsekvenser det här kommer få längre ner i resultaträkningen. Men vi har ett väldigt högt lönsamhetsfokus redan som det var innan den här nyheten. Och det fokuset kommer fortsätta. Och vi vill bygga ett bolag som kan leverera lönsam tillväxt under lång tid. Det är ingenting som förändras med den här nyheten överhuvudtaget. Och ert utvecklingsarbete det fortsätter ju med full kraft enligt pressmeddelandet. Hur ska det här tolkas i praktiken när enkel åtkomst till DV5-plattformen då minskar? Precis, så att det handlar ju om återigen, det här är ju hur Intuitive väljer att strukturera sitt mjukvaruerbjudande och de har ju som ambition förstås att erbjuda en fantastisk digital upplevelse till de olika kundgrupperna som de har. Och det kommer innebära i det korta perspektivet då att Surgical Science mjukvara erbjuds till deras toppkunder, deras urvalda kunder. Men sen över tid så är det givetvis så att vi har som ambition och Intuitive har som ambition att kunna erbjuda den här typen av content mycket, mycket bredare och att den blir som återigen då en integrerad del av det digitala erbjudandet. Men hur påverkas er marknadsposition då samtidigt som de väljer att använda sitt eget utvecklade simuleringsinnehåll då istället? Ja, men vi har ett fantastiskt team här inom Surgical Science och utvecklare runt om i världen som verkligen pushar gränserna på vad som är möjligt att göra simuleringsmässigt och vi innoverar hela tiden och utvecklar hela tiden vårt erbjudande. Det är så vi är en proaktiv leverantör till de här kunderna som har väldigt höga krav. Och det är ingenting som förändras utan det gör ju att vi behöver säkerställa att vi kan fortsätta vårt höga innovationsfokus och komma med ännu mer spännande lösningar som ligger ännu närmare den kliniska impacten och de resultat som våra kunder vill ha från simulering. Och det arbetet fortsätter med oförminskad styrka och där känner vi oss väldigt trygga med vår konkurrensmässiga fördel också som bolag. Jag tänker på det du nämnde lite kring kapitalmarknadsdagen. Kommer vi få nya tillväxtmål? Hur kommer det se ut? Är det fokus på lönsamhet? Är det kassaflöde? Vad är det ni kommer lyfta där och då? Men vi är jätteglada för att kunna ha en kapitalmarknadsdag här inom kort där vi kan berätta mer om vår verksamhet. Och det kommer både vara tillkännagivande av nya finansiella mål i det längre perspektivet. Och det kommer också vara en kommunikation av en ny tillväxtstrategi för att stötta de här finansiella målen som både handlar om hur vi ska vinna inom robotkirurgi men också hur vi ska växa bolaget i de andra delarna i verksamheten. Vi har många väldigt spännande delar
i verksamheten som inte är robotkirurgi som vi vill gärna berätta mer om. Återigen så syftar det i slutändan till hur vi ska kunna skapa tillväxt och aktieägarvärde för våra kunder och våra aktieägare. Och det ser vi fram emot att berätta mer om här den 8 december. Finns det något mer som jag glömt fråga som du vill lyfta? Nej, jag tycker att det var bra frågor. Jag skulle vilja återigen säga att det är ett hack i kurvan i det korta perspektivet. Vi känner oss väldigt trygga med vår värdeleverans i det längre perspektivet och simuleringens viktiga roll för robotkirurgi, både för Intuitive men också i det bredare kundlagret. Och vi jobbar väldigt tätt med Intuitive med oförtruten kraft att utveckla det här erbjudandet och vi har ett avtal som också stöttar det. Så att vi jobbar vidare och tänker på framtiden. Tack Tom för att du gästade. Tack.